Att man kan uppleva fjärran länder och spännande miljöer via datorn är ju ingen nyhet. Med ett klick kan du befinna dig i stort sett var som helst på en sekund eller två. Vad sägs som en soldränkt paradisstrand? Eller varför inte skidor från en snötäckt alptopp? Eller besök en fransk vingård? Ja, det är härligt att få drömma sig bort en stund så här i januari-mörkret. Men nu tänkte jag tipsa er om några lite annorlunda resor. Nu är nämligen barndomsdrömmen om en tidsmaskin verklig. Det har blivit möjligt att resa i tiden. Vad sägs om ett besök till det antika Rom i 3D? Det här är en ny tjänst från Google Earth och Rom är den första historiska 3D-staden de skapat. Fler ska förhoppningsvis komma. Vi befinner oss i Rom år 320 och här finns det över 6000 byggnader att besöka. Många med väldigt hög detaljrikedom och en del med fullständiga interiörer. Vid platsmarkeringarna på skärmen hittar du historisk information om varje monument. Här har vi till exempel den välkända arenan Colosseum där gladiatorerna utkämpade sina strider inför 50 000 jublande åskådare. Ja, det är rätt coolt att kunna swisha fram på gatorna och genom byggnaderna i det gamla Rom. Det här är i första hand gjort för utbildning och en möjlighet för studenter att få uppleva staden. Men det är öppet för alla som är sugna på en tidsresa. Det är bara att gå in på Google Earth och söka efter Ancient Rome. Från det antika Rom tar vi ett jätteskutt till den förbjudna staden i Peking. I mer än 5 sekel var det här en stängd stad. Men 1925 öppnade den kinesiska regeringen portarna och det blev ett museum. Och nu kan vi soffsurfare resa dit som besökare i en virtuell stad. Det tog 3 år att skapa och det var ett samarbete mellan IBM och Palatsmuseet. Och det här är riktigt bra. Du kan till exempel prata med palatsguiderna och få information om de olika byggnaderna. Men du kan också prata med andra besökare. Så varför inte slå följe med någon och titta runt i staden? En flygresa från Sverige till Peking tar en hel dag. Men att resa från soffan, ja, det tar ju ingen tid alls. Perfekt, eller hur? Mitt sista tips handlar inte om tidsresor utan om vår lilla planet här och nu. NASA har öppnat för vem som helst att ta sig en ordentlig titt på allas vårt hem, jorden. Även här handlar det om ny 3D-teknik som gör det möjligt för dig att se jordens terräng på så låg höjd som 10 meter. NASA ger dig bilder som du aldrig sett förut och här kan jag personligen tänka mig att spendera flera timmar. Som vanligt när det gäller amerikanerna så är det ju USA som det finns bäst material på. Men det kommer mer och mer hela tiden. Så håll ögonen öppna på NASAs hemsida. Så strunta i att det är januari och att pengarna är slut. Luta dig tillbaka i soffan och stick iväg i både tid och rum.